Jon Henrik Fjällgren är aktuell med ny skiva som släpps om några veckor. Vi ska faktiskt få ett smakprov här, först av alla, alldeles strax. Dessutom ska han skriva en bok om sitt liv. Men jag har bjudit hit Jon Henrik därför att han har plågats av någonting som man brukar kalla för sömnskräck eller sömnparalys. Välkommen hit. Tack, tack. Och du är, jag frågar hur gammal du var, du är 32. I 27 år. Mm, minst. Varje natt? Ja, det är det. Kan du beskriva, vad är det som händer när du ska sova? Man blir väl på ett sätt, man vaknar, öppnar ögonen och så känns det som man är förlamad. Och så kan man varken röra sig. Munnen är som igenstängd. Spelar ingen roll hur mycket. Du har sagt någon gång hopsydd. Ja, det känns som den är hopsydd. Som är limmad på ett sätt. Du får inte ut ett ljud? Nej. Man tar i som man nästan exploderar. Och sen smärtor då. Börjar med vibrationer och kan känna konstiga dofter. Och sen känns som själen liksom går sönder när det sker. Och den värsta skräcken man tänker på, det värsta som man är rädd för, det sker ungefär i rummet. Och ligger du och sover under tiden eller? Ja, jag ligger och sover. Så du kan inte av... När man tror ju att man är vaken. Men du tror att du är vaken? Ja, och även den person som ligger bredvid försöker man få kontakt med. För man ser ju den oftast. Men den ligger ju och sover. Och det här, vem är då den blå mannen? Den blå mannen, han dök upp redan när jag var kanske 11-12 år. Så stod han i mitt barnrum och pratade med mig och varnade mig för de här sömnparalysen. Han berättade att det här kommer du vara med om några år. Men det är för att stärka dig. Så det var väldigt konstigt alltihop. Men jag minns honom. Var det en skräck, den här mannen också? Han var vacker, väldigt vacker. Han hade som en amulett på sig. Och siden kläder på sig. Han såg ut som en kunglighet i mina ögon. Och han återkom varje natt. Och så sa han de här orden. Idag eller i natt så kommer det här ske igen. Du måste ta dig igenom det. Det Men hur gammal var du när du började? Du var ju en liten kille. Ja, 12 år. 12-13. 12 år. Ja. Och jag tänker att det måste ha varit läskigt att bara tänka att jag ska gå och lägga mig och sova, för då börjar det igen. Ja, det var väldigt läskigt. Jag kommer ihåg att jag satt och läste en bok som hette Didrik, tror jag den hette. Eller Gummitarsan hette den till och med. Och det var då som det hände första gången. Jag satt och läste den och så somnade jag tydligen. Men jag satt fortfarande och läste den när jag vaknade. Fast det var in i en sömnparalys. Då dök han upp då. Mm. Fast då satt jag med boken. Du har varit lite försiktig med att berätta för andra. För du vill inte bli uppfattad som att du är knäpp. Nej. Har du sagt. Ja, alltså man kan nog lätt tro det. I alla fall då när jag var mindre. Om man började berätta såna här grejer så kunde man ju tro att det var hallucinationer. Eller psykisk sjuk eller massa såna här grejer. Så man började ju undra vad det var fel på en. Liksom. Mm. Gick några år innan man verkligen fick reda på att det var fler som hade drabbat. Mm, du var inte ensam. Det är därför du sitter här nu. Ja, visst. Det vet jag. För att du vill berätta om det och ta bort det här stigmat. Men du, mamma och pappa, vad går du berätta för dem? Jo, men de tillhör ju den äldre generationen. Så att det är inte så lätt att prata om såna här saker med dem. Utan drömmar är ju drömmar och är man vaken är man vaken. Mm, var det så där så du kommer att vilja sova hos dem när du var liten för att du var så rädd? Ja. Jag ville sova där i ganska många år när jag var liten. Men det var också en risk för att ibland när jag låg där, jag låg ju mellan dem, så kunde deras ansikten förvridas och bli något helt annan som låg bredvid mig. Mm. Och då kunde jag ibland bli så uppstressad så jag slog liksom rent fysiskt till någon då. Och det var inte så uppskattat när man såg. Men du har ju berättat, vet jag, om att du har haft en tuff uppväxt. Du är adopterad från början och var på det sättet en främmande fågel där du växte upp. Mm. Och bland samer. Ja, precis. Och tror du att det här hänger ihop? Allt hänger ihop. Mm. Hade jag haft en väldigt lugn uppväxt så tror jag hade kanske klarat mig bättre ifrån det. Jag hade en väldigt stressig uppväxt och hade väldigt mycket ångest i livet. Så att, och var mobbad? Har du? Ja, så det kommer ju från en rädsla. Och somnar man rädd, då drömmer man om det också. När fick du hjälp? För att det här är så många år som du har haft det här.
Hjälp och hjälp. Det väl, jag valde en andlig väg och började fråga shamaner till medium, till allt möjligt sånt där. Och frågade om de visste vad det var, för jag var ju säker på att det var någonting högre, liksom högre makt. Den blå mannen? Ja, men allt, hela grejen liksom. Mm. Men sen så såg jag på Netflix faktiskt, som hette The Nightmare, hette den dokumentären. Och då var det just om sömnparalys. Och det var som att jag såg mitt liv. Då fattade, det var du? Ja, då fattade jag liksom. Att det var en diagnos, ett tillstånd helt enkelt? Ja, ett tillstånd med en diagnos. Som, och vad, när du såg det, sökte du hjälp för det då? Nej, då var det mer, jag var lugn då. Mm. Och, varför blev du lugn då? Vad tänkte du? Ja, men då kände jag att hela mitt liv, det har inte varit lugn, utan det har hänt. Det finns något som heter så. Du var inte knäpp helt enkelt? Nej, det var det du behövde få reda på. Ja, lite det finns där. Fler som liksom har... Ja. KBT brukar man prata om. Att gå emot sin rädsla. Har det varit något som du har prövat? Jo, jag har gått mycket hos KBT och psykologer och varit på sådana här hem. Såna här. Mm. Men jag har aldrig pratat riktigt om sömnparalys så. Eller. Det var de andra saker. Mm. Du, det upphörde faktiskt. Mm. Och det var en händelse som du tror kopplar ihop med det? Ja, det upphörde när jag slog tillbaka i att klara mig. För det, jag var ju fastspikad i sängen oftast. Som en, så här då, med både benen och händerna. Det låter som händerna. Jesus på kors. Ja, det känns lite sådär. Men den här gången så slet jag mig lös, för jag var så trött på det här. Trött på att alltid vara rädd när jag sover. Och sen så gick jag mot den här kallade mannen då, eller vad man ska kalla det. Och det kändes... som att liksom, nu ska jag tillbaka efter alla år. Men det hände också en sak i livet då. Verkligheten. Och jag konfronterade en man som gör mig väldigt illa. Som har gjort mig väldigt illa många år. Som har gjort dig illa under barndomen? Ja, många, många år. I många år. Och då upphörde. Vad var det för konfrontation? Hur var den? I verkligheten eller i drömmen? Mm, i verkligheten. Jag sa åt han att det räcker nu. Att det är stopp liksom. Du kan inte behandla mig så. Och vad hände med dig då? Det var ju en upplevelse det i sig, att kunna göra det. Att våga göra det? Ja, känna liksom att man har vuxit till sig och känner att man har faktiskt en gräns. Mm. Och sen lägger man sig i sängen och så kommer den här grejen igen. Liksom, som jag, som måste vara den här personen i verkligheten. För då börjar du koppla ihop det med dina verkliga upplevelser? Mer och mer, för att hur han ser ut, hur han rör sig i drömmen, hur han... Allting liksom kopplades samman. Och då tog det som stopp då. Var det någonting du borde ha gjort egentligen när du ser tillbaka för länge sedan? Jo, men jag har ju försökt det, men det är inte så lätt i och med att man är så... Du behövde bli nästan vuxen för att kunna... Ja, man behövde bli ändå starkare. Mm. Du, den här platsen därifrån du kommer, du har beskrivit att du älskade samtidigt det här... landskapet och hela det livet där uppe. Du har också varit kvar där. Du har inte flyttat direkt helt och hållet därifrån. Nej, jag är ju kvar där. Med dina renar? Ja, de har ju där. Ja. Renarna kan inte flytta hur som helst. Då. Det är väl så där renarna är, där vill man vara. Liksom. För det är ändå så starkt för dig, fast du har så mycket svåra minnen också. Ja, det är det. Mm. Du har hittat också kärleken. Ja. Tack. Berätta. Ja, det är en väldigt fin tjej som är snäll och bryr sig om mig. På alla vi har en bild här. Har hon samma bakgrund som du från samelivet? Ja, stort sett har hon väl det. Fast hon är väldigt långt ifrån. Då. Mm. Vad har det betytt för dig då? Att träffa henne betyder ju väldigt mycket i livet. Det förändrade ju mig till det positiva också. Och bli starkare och våga mer att tro på mig själv. Mm. Det finns ett ord som man alltid brukar säga när jag har det tufft och sådär. När jag möter människor som jag måste kanske konfrontera eller sånt, så säger hon alltid: glöm aldrig vem du är, Jon Henrik. Och det är starkt. Mm, det är starkt. Mm. Och våga vara den man är också. Ja, tro på det. Man glömmer det. Du, vi ska lyssna lite grann, för det här är ny musik. Ett amerikanskt samarbete, är det va? Mm. Och låten är tillägnad henne. Den är tillägnad Marit, ja. Marit, It's the way you make me feel. Ska vi lyssna? Ja. Hello, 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 hello.
Och vem har tagit bilderna ska vi kanske säga också. Ja, det är... Maria Öslin. Ja. Ja. Det är väldigt fina bilder på er. Ja, hon är väldigt duktig. Mm. Du, det här är ju första gången som det spelas så här. Men du behåller dina rötter, det känner man ju jättetydligt. Ja, men det är ju jag. Det är den jag är liksom. Mm. Och den där klangen och den där... Det är ju så att... det är ju som om att det når människor långt utanför de här områdena du kommer ifrån. Ja, det har Bergen. Gjort det. Det har gjort det liksom. Ja, det är någon melankoli i det här. Ja. Mm. Du, den här kvinnliga rösten, berätta om henne. Det är en speciell historia. Ja, hon heter Elin och enormt duktig sångare. Jag har sett henne lite grann på YouTube när hon sjunger och på hennes Instagram. Och då kände jag att, för hon hade skrivit någonstans att hon ville utveckla sina vingar i musiken. Då tänkte jag att jag frågar henne, för jag tyckte hon var väldigt duktig då. Så hon tackade ju jag såklart. Så det var det. Mm, och det, har hon hållit på och jojkat och gjort sådana saker? Eller? Ja, hon har ju stått på scen och så här, men det är mest i Sápmi då, sammanhang. Mm. Så hon sjunger ju på engelska och på samiska. Nu står du för fullt i studion och jobbar med materialet och det släpps om några veckor. Mm. Och sen är det en bok om ditt liv. Ja, det är mycket på gång. Ja, varför vill du göra det? Därför att... Mycket för att få inre frid, tror jag. Ja. Men också för att hjälpa andra människor med att finna hopp och visa att det faktiskt går att ta sig ur. Du har tagit dig ur, du har konfronterat den som gjorde dig så illa under så många år och blivit bättre. Men du sa till mig att man blir aldrig helt fri, utan du är medveten om att du bär med dig den här sårbarheten. Ja, så är det. Man blir ju aldrig fri från det som har hänt. Man kommer alltid minnas det. Men jag har väl tagit lärdom av alltihop. Mm. På så sätt så blir man inte fri ifrån det. Men det är också en bra ting att minnas. Du, vi ska alldeles strax prata med Stefan Brandt, vår läkare här, som har stor erfarenhet av stress också och just sömnparalys. Så får du vara med och lyssna och se om du känner igen det han beskriver. Ja. Alldeles strax ska ni få höra vad det är egentligen sömnskräck. Det här är en bulle. Nu har vi fått lära oss att det ska man inte äta. Det är inte särskilt bra för någonting. Men det finns en sak som det här är bra för. Och det visar ny forskning. Ni ska få höra alldeles strax. Men nu ska vi fortsätta. Stefan har satt sig på plats. Stefan Brandt och Jon Henrik som har berättat om detta skräck. De här skräcknätterna som du har haft. Sömnparalys, sömnförlamning. För det var ju det du kände. Mm. Vad är detta, Stefan? Ja, det är ju väldigt svårt att förstå, framförallt om, precis som Jon Henrik beskriver väldigt väl, att man vill ju inte gärna berätta, man fattar inte vad det här är. Men egentligen är det ett normalfenomen, kan man säga. Och väldigt många upplever nog det här någon enstaka gång i livet. Som en mardröm då? Ja, man tänker inte så noga på det, men det är ett specifikt tillstånd. Det är inte en mardröm, utan det är egentligen ett tillstånd där man alltså är vaken. Men samtidigt är musklerna paralyserade. Och det sker precis i tillfället när man ska somna in. Eller precis när man håller på att vakna in. Mm. Och det beror på att hjärnan är ofta natursmart. Och vet under lång tid man ska göra. Att man helst inte naturligtvis ska röra sig under drömmar. Om man drömmer att man springer. Eller slår eller någonting. Då skadar man sig. Så fiffigt verkar det som att hjärnan stänger av de nerverna som går ut till motoriska nerver, de som rör musklerna, under vissa delar av sömnen, så man inte gör det här. Men nu är det så illa så att de som drabbas av det här, är det här osynkat. Så för Jon Henrik då till exempel så är det så att då sätter den här avstängningen av precis innan han ska somna. Eller precis efter att han har vaknat upp. Mm. Och då blir ju, du, precis som du skriver, alla muskler blir helt förlamade. Du kan inte röra någonting. Du är förlamad. Mm. Du kan inte röra någonting. Det är inte bara någonting man i hjärnan utan du är förlamad. Det blir som en gråzon mellan att man egentligen är vaken. Så en del av kroppen är vaken. Men du är vaken och därför upplever du ser det här. Och du beskrev det också väldigt bra att du såg de som låg bredvid dig och så vidare. Och så samtidigt
så har du drabbats av någonting som är väldigt vanligt också åt de som verkligen får problem med det. Det är hallucinationer. Och det är speciella hallucinationer, och man ser saker, precis sådana här saker. För ögonen, de rör sig. Det är de delar som rör sig i kroppen. Och de tittar upp och ser, och precis som du säger, skulle kunna blunda och så vidare. Det är svårt att göra, att se de här sakerna. Vi har ju en lista här, oförmåga att röra på sig eller tala trots att man är vaken. Och det är en förlamning helt enkelt i musklerna. Kraftig oro, panik, ångest och skräck. Det förstår man ju att man får av det här som du berättar, Jon Henrik. Det är ju som en... Det är en konsekvens av att det här kommer. Då. Ja. Att man känner, en del vaknar upp så här och så känner man att jag har fått en stroke första gången. Mm. Kan inte röra det. Kraftigt tryck över bröstet, det känner du igen, Jon Henrik, eller? Ja, det gör jag. Och svårt att andas. Jag känner nog igen allihop. Du känner igen allihop. Och hallucinationer och utomkroppsliga upplevelser. Ja, precis det du beskrev. Ja. Det är som väsen som uppträder av olika slag, och demoner som beskrivs under många tusen år, så finns det faktiskt beskrivet. Du har ju mer en målning, och då sa du direkt, Jon Henrik, det här, så här känner jag. Ja, det är en fantastisk beskrivning egentligen av det här på något vis. Den är från 1781, ett nightmare. Och det är en ganska nightmare, och då skulle man väl snarare kalla det för sleep paralyzed på engelska. Då. Mm. Och då ser man det här att den här demonen sitter, och många upplever just det där. Och det, man såg att Sara Larsson, där popstjärnan, också har problem med det här av och till. Mm. Det lättar uppenbart, men hon känner att det är någon med fyra tassar eller något som går på henne och andas in i ansiktet. Beskriver men det, Jon Henrik, det var intressant när du fick se den här bilden, då sa du... Ja, den där har suttit på mig ungefär. John Henry. Ja, det är lite lustigt. Det är konstigt. Ja, visst, men du, det här känner du igen, att det sitter en demonliknande varelse? Ja, den kom in i sovrummet när jag var fastbänd där på sängen. Och så hoppade den upp. Och satt sig på bröstet. Ja, så luktade den. Och så andades den hemskt. Det är också typiskt att man känner, man får synhallucinationer, man får ljudhallucinationer. Man beskriver att de pratar med dig. En del bara hör skrik och grejer. Även lukthallucinationer som kommer upp. Så det är ju hjärnan som reagerar på en massa olika saker. Vi har en lista också på möjliga orsaker. Nu, Jon Henrik, var ju du ganska klar över att det hade att göra med din i verkligheten också. Det är ju... Det kan handla om att man är sömnstörd. Det blir man väl när man håller... Ja, det gör man. Men det här verkar som att man kan få det mer i perioder då man inte kan sova. Dåligt att sova. Sen blir det ju en ond cirkel. Hade du svårt att sova när du var liten? Ja, jag fick ju det då. Efter det här, det förstår man. Du sa att det började ungefär vid 12 års ålder. Ja, jag hade ju svårt att sova. Det var ju väldigt oroligt på skolan. Oroligt också. Runt dig och i dig. Ja. Många vill ju inte somna. För att man känner att det här kommer ju, att du, vi får ju skräck för att somna in, för då kommer det här, och då blir det ju väldigt tokigt. Och sen vet man, det är intressant också, för du har ju beskrivit det också, att du hade väldigt jobbigt i din barndom och så vidare, och det är ju ett posttraumatisk stresssyndrom kan man säga, du får sådana här flashbacks. Och där minnena ligger kvar och hela tiden... Det är egentligen där man har hittat den största kopplingen. Annars vet man egentligen inte vilka som får det, när man får det. Men man vet att psykisk stark stress gör att man lättare kan få det i olika sammanhang. Och det beskrev du också, berättade att när du kände att de dagar där var det väldigt extra jobbigt, och visste att oj, nu kommer det här. Det var ju fascinerande hur det funkar så. Det blir ju som en ond cirkel, för du vill ju inte sova då. Ja, men största problemet är att man tänker på det så jäkla mycket innan man lägger sig, och då triggar det ju också igång det. Ja, för att det är så... Ja, så då blir det så varje natt liksom. Att du är beredd på att nu kommer det igen. Var det varje natt? Stort sett, ja. Och det är klart, ångestsyndrom står det, och det är ju, man förstår allt det här. Är ju, man vet ju inte vad som är hönan och ägget till slut. Det är ju så att det triggar igång de här olika sakerna. Så vet man att vissa delar är förknippade med det. Och det är ju konstigt att allt det här som står här med läkemedel eller droger och så vidare, då kommer man i ett sånt stadium att allt det här kan... Men framförallt ska man veta att det är normalt. Det är ett ofarligt tillstånd. Man inte, det är det. Ja, det är helt ofarligt. Det kan man ju inte tänka sig när man är i det. Nej, man känns som det är livsfarligt, men jag lever ju. Ja, och du har gjort en dunderkarriär, så att det är liksom en annan kraft i dig också. Ja. Som är intressant att den går parallellt med det här. Men jag tänkte bara det här att inte våga berätta, för att man vill inte bli uppfattad som knäpp, har du sagt. Så träffar du Marit, som du nu bor tillsammans med. Hur gör man när man träffar någon? Vågar man prata om det här?
Ja, men jag är ju ganska öppen av mig. Det är ju lite så här att jag är som jag är och så får du ta mig för det. Liksom. Mm. Men det var ju det fanns ju en period när du inte berättade. Ja, det är klart. Men hon, just när det gäller sömnparalys, hennes egna syskon har upplevt sådana saker. Så hon var ju inte helt... Men hon själv var livrädd för att få det. Ja, och då blir fick smittad. Hon det faktiskt. Hon fick det ja, hon fick det nu för det några veckor sedan. Typiskt. En gång liksom? Ja, en gång. Vad beror det? Tror du att det är så att man lever sig in i det så mycket så att man kan det? Det är nog svårt. Det finns faktiskt en viss ärftlighet i det här också som man beskriver också. Mm. Det har man beskrivit, det finns en ärftlighet. Och naturligtvis är det så. Hon blir väl också, precis som dig, stressad över att få det. Och då kanske man har på något vis... Det är jättesvårt att veta de triggermekanismerna. Ja, men det var ju också stressat runt oss två då. Hon mådde inte så bra. Nej, det var så. Nej, det är också precis det jag sa. Ska ju du jobba väldigt mycket framöver med stress, vad det kan orsaka. Skulle du säga att det är den trigger som är... Ja, jag tror störst att det, när det gäller såna här saker. Det verkar som att det verkar vara absolut värsta triggen för det här. Och du beskriver det här posttraumatiska stresssyndromet som är det värsta av det som vi de får här mer och man mer. Ja, de här minnen som kommer upp och det finns hela tiden. Sen egentligen har du också beskrivit väldigt väl hur du ska behandla det här. Man ska ta tag i de bitar som finns. Och där är det bäst att man tar sociala... Det sociala, anhöriga och så vidare, omgivningen, de som ger stöd, då blir det lugnare. Du, precis som du säger, man isolerar sig väldigt mycket från även de här stresssyndromerna som du har. Och man vill inte berätta, man håller sig undan. Och du har gjort precis tvärtom, det har hjälpt dig. Mm. Så jag tror inte bara den här konfrontationen som har hjälpt, det är också väldigt bra. För det är ungefär den behandling man har mot posttraumatiskt stress. Syndrom också. Som är KBT. Det är KBT. Emot det är, värsta. Ja, man successivt vänjer sig vid de olika sakerna. Mm. Så att det du har beskrivit är ju väldigt väl det som finns inom båda de här bitarna. Skulle du säga, Jon-Henrik, att du har gått i terapi, att det har varit ändå avgörande? Ja, man måste se över sin livssituation helt och hållet. Och börja se de här grejerna i livet. Vad det är som kanske gör att man somnar dåligt och vad som gör att man är stressad och mår dåligt. Mm. Skilja ut dem. Ja. För jag kan tänka mig att det är en enda stor massa. Man kan inte bara skjuta bort det. Nej. Det kommer i kappen. Vad fick du lära dig? Vad fick du för verktyg? Nu har du ju beskrivit, som Stefan säger, bra. Men vad fick du lära dig i terapin? Verktyg? Jag fick väl att... menar du genom... Terapin till exempel. Var det att sortera i det här? Jo, men även i terapin. Hon hade också svårt att sortera för det var så mycket delar. Men det var väl stort sett att man måste ta tag i alla delar, mer eller mindre. Mm. Så att det blir lättare att bli kaos. Hur gör du då för att inte hamna? Nu är det ny bok, ny skiva, alla möjliga grejer, turné. Vad har du lärt dig som, när det gäller stress? Lite stress kan vara bra, men för mycket inte så bra. Nej. Men sen också att det är någonting jag känns är viktigt, liksom, något som jag kan leva med. Något som jag har drömt om att göra. Liksom. Så att då blir det lättare också att göra det. För jag tänker, den posttraumatiska stressen, det är ju sånt man har varit med om. Ja. Det kan man ju inte göra någonting åt. Att man har varit med om saker, men Nej. Däremot hur man förhåller sig till det. Ja, det är så man ska göra. Och Egentligen det posttraumatiska stresssyndromet egentligen är också en naturlig situation som hjärnan har från början. Att man stänger av det som har hänt från hjärnan, minnena. Sen ska det långsamt komma upp, så det kommer back som flashbacks. Och det ska helst komma inom bara några dagar, veckor. Men oftast är det tyvärr så som efter så här krig och allt möjligt. Men det kan vara saker som händer i barndomen, eländiga saker som finns av alla saker. Som sätter sig mycket i kroppen också. Som sätter sig i kroppen på olika sätt. Men det är nog en del av själva stressen som påverkar. Man blir spänd på olika sätt. Och så stänger man av det här. Och sen plötsligt kommer det här upp. Och det kan komma många år efteråt att det här har hänt. För man var så enormt bra på att bara stänga av det. Mm. Och sen undviker man väldigt mycket de här sakerna som triggar igång det. Det är ju också typiskt för de här situationerna som man isoleras från. Och det är ju precis det man ska göra långsamt. Man ska då i de här sammanhangen långsamt. Och det är ju egentligen en nästan livslång behandling att man hela tiden måste konfronteras med, lära sig ta hand om. Men det är det du beskriver, att du har lärt dig att leva med det här på något sätt.
Ja, man måste ju det. Ja, det måste, det finns ingen annan väg. Vad skulle du säga till dem som ser på det här nu och känner igen sig i det du beskriver? Det betyder ju så mycket för dig att du förstod att du inte var ensam. Ja. Ska man prata om det? Ja, klart man ska prata om det, absolut. Mm. Man kan säga så att om man inte börjar prata så det kommer som i kappen. Mm. Förr eller senare gör det. Det är ju en grundsten just det, grundsten. Det handlar om det, att man måste tidigt börja prata om det, men sen ska man veta direkt efter en sån katastrof eller psykisk trauma och så, då är det svårt att göra, men då ska man snabbt in, långsamt gå in, man pratar med dem. En del klarar inte av det, men då kan man skriva av det. Mm. Också ett sätt som gör, och sen kommer det här KBT och så vidare, och det är ju därför anhöriga i såna här sammanhang har så stor betydelse. Men det gäller ju även i det som håller på att översvämma oss, som hör ihop med det här, men samtidigt är något annorlunda, mildare. Det är utmattningssyndromet. Då förstår jag att det är också viktigt att Jon Henrik sitter här och pratar om det, för att det är den där ensamhetskänslan som man isolerar sig som är också en trigger för att det fortsätter. Ja. Just du beskriver, du vågar inte berätta om det här och, för att man tror att man är knäpp, och det är också typiskt. Och sen plötsligt får du reda på att, och du märkte det när du såg den filmen, ja, men det här är ju ett normalt sak man som väldigt många har. Så du har gjort en stor insats och berätta om de här sakerna. Ja, det är bra. Ja. Tack för att du kom och lycka till nu med nya skivan och bok och allt möjligt som händer i ditt liv. Tack Stefan för att du var med. Vad roligt att du är tillbaka också här i programmet. Många har saknat dig.